Alex här är från Kaffebros. Idag tänkte man att vi skulle kolla på lite mobilriggar. Vad behöver du egentligen för att filma med mobilen? I dagsläget så är ju våra mobiler otroligt bra. Men ibland behöver de lite hjälp för att prestera optimalt. Framförallt när det kommer till ljud eller ljus. Så jag har slagit ihop två stycken lösningar för att du ska få bättre ljus, bättre ljud och kunna filma stabilt med din mobil. Vi har ett alternativ här från Godox, en komplett lösning med rigg, belysning, mikrofon och vi har även ett stativ som denna riggen lånar här just nu. Godox-riggen kommer i tre olika varianter. Du har en med USB-C för dig som har Android-telefon, du har Lightning-port för iPhonen och sen har du 3,5 mm kontakt som med adapter funkar till i princip allting. Den är alltså perfekt för dig som gör YouTube-videos, filmar nyheter, minidokumentärer eller bara vill ta dina filmer till nästa nivå. Och för dig som bara vill komma igång med din rigg och sen köpa tillbehör utefter vad du behöver så har vi en universalrigg här från Ulanzi. Den kostar inte mycket och har allt du behöver. Två grepp, en fjärdedel tums fäste i botten så du kan montera ett stativ som detta. Du har tre stycken cold shoe-fästen här uppe, två stycken en fjärdedel tums skruvar och även en här på sidan. I detta fallet har vi valt att montera en Magic Arm här. Det är för att du ska kunna montera belysning, precis som från denna riggen här. En liten bit utanför riggen, du får alltså ett mycket bättre resultat om vi säger att du filmar en person. Har du belysningen precis ovanför där du har kameran så får du ett väldigt platt ljus, ett väldigt rätt så tråkigt resultat. Men det räcker alltså att du får ut lampan lite här på sidan så får du lite mer skuggor i ansiktet, lite så som jag har här på sidan. För att få ett lite mer dramatiskt, lite mer professionellt resultat. Som en enkel Magic Arm så kan du få till dig med valfri rigg här. Så tanken med denna riggen här är ju då att du ska kunna bygga ut med precis vad du än behöver. Extra handtag, extra belysning, mikrofoner, mikrofonhållare, trådlösa lösningar eller precis vad som helst. Du kan då montera den på ett litet stativ som här men givetvis även på ett större stativ. Så en riktigt bra fördel med dessa riggarna här är att det är enkelt att plocka loss din mobil. Du bara precis släpper, drar upp och så har du mobilen lös. Jag märkte detta när jag själv filmar, för jag filmar en hel del med min mobil. Och så helt plötsligt började jag skicka ett sms eller ringa och så bara var mobilen helt intrasslad i riggen med kablar och grejer. Det är riktigt smidigt med dessa. Du filmar, vill du kolla resultatet, skicka det vidare. Kolla med en kompis, så bara du filmar det du ska filma, sätter ner riggen och sen är det bara att ta loss mobilen så kan du kolla på klippet eller göra vad du ska göra. Sen är det bara att ploppa den på plats, sådär. Så vi har då även givetvis riggar i metall, men jag har valt dessa två från en plast. Från egen erfarenhet när jag varit utomhus och filmat så är det riktigt trevligt att ha dem i plast. För att är det kallt så fryser de inte lika mycket om fingrarna. Och skulle du behöva lägga ner riggen mot en yta så är det rätt så trevligt att den är i plast för att det minskar chansen att du repar ytan som du lägger dem mot. Och vi har även fått in en del andra riggar som är lite mer portabla, lite mindre. Men vi kommer att kika på dem i en annan video längre fram. Men de finns såklart just nu på kaffebrus.com ifall du vill kolla in dem. Och som vanligt så finns jag på plats på Kaffebrus. Har ni frågor om produkterna, behöver ni välja rätt mikrofon, rätt belysning till era rigg så finns jag där för att svara på alla era frågor. Tusen tack för att ni har kollat och så ses vi igen nästa gång.